cirklarna. Joakim Lindström på höger sida. Kepler trycker den där, fortsätter i tur. Hävlar håller i, lägger in den framför buren förbi alla spelare. Wiksten får loss den för Lindström. Här är Mikael Lindqvist. Tar det tidigt och slut! Och då gör han mål i slutspelet också! 1-0 hemmalaget, Mikael Lindqvist! Roos tar den precis framför Lindvalls handske. Roos prövar att dribbla. Men Martin Johansson för Mikael Lindqvist som är dubbel målskytt när Färjestad gör 2-0! Sundsvik förlänger vidare. Podas fångar upp den där pucken, kan lägga för Roos, lägger in mot kassen och det är en styrning av Sandberg och en jätteräddning med högerbenet av Dominik Fork. Så vänder hemmalaget spelet. Här kommer Rydahl. Semifinalplats nu. Kepler har spelat för Jonsson. Jonsson lägger den för Hugg. Rickard Hugg och Dominik Fort. Patrik Lund kan spela för Delaros. Oj då. Oj, den där var uppe på vinden den där. Ja, Podas tackar Gustav Lindvall. Vänder om, tappar balansen. Patrik Lund, han kan nästan gå in där. Podas lurig passning. Lennström och här är Ejdsell och pucken för ett fjärde Färjestadmål via Viktor Ejdsell efter 10 minuter. Nu är det nära. Nu är det en väldigt nära semifinal. Podas ner för Linus Lindström. Widerström där. Det är en avslut för Linus Karlsson. Och Karabarik ner hos Borg. Men pucken undan från det farliga området. Spelar in i mitten för Nygård. Nygård kan bredda här ute. Här kommer Theodor Lennström. Och välkommen till semifinal. Det är 5-0 mot Skellefteå i den sjätte kvartsfinalen.